Victoria Len, vi är med Venture Cup och Sverigefinalen och besöker VGR, Thomas Forslin. Kan du berätta lite för oss varför det är viktigt för er på Västra Götalandsregionen att stötta Venture Cup? Västra Götalandsregionen vill vara med där det händer. Och det är i Västra Götalandsregionen det händer. Det händer jättemycket här. Det är en av de starkaste festerna för entreprenörskap och innovationer. Och vi har ett jättebra innovationssystem där väldigt mycket sitter ihop på ett bra sätt. Och vi vill vara med i den här delen av systemet och putta på. Och vi tycker jättekul att Sverigefinalen kommer till Västra Götaland. För vi har mycket att visa upp och vi vill också vara ledande där det händer, så att säga. Berätta om Västra Götalandsregionens stöd till Venture Cup, hur ni tänker där. Vi har ju dels ett grundstöd som gör att vi är bland de största bidragsgivarna här i Västra Sverige. Och det är viktigt att få det att sitta ihop. Vi har en infrastruktur för entreprenörskap och innovationer där vi har olika satsningar för olika åldrar. Och det ska kombineras med varandra och bilda liksom en starkt samband på många olika sätt. Och sen är Sverigefinalen, det är en sån här spetsgrej kan man säga. Som känns extra viktigt att finnas med. Och vi vill dels visa upp Västra Götaland som ett fantastiskt fint ställe. Och också visa att vi vill stödja såna här initiativ. Varför tycker du personligen att entreprenörskap är bra för Sverige? Det är ju det vi behöver för att ta oss framåt. Vi behöver mycket nya idéer. Samhället förändras i en väldigt snabb takt. Och ska vi klara av att ha ett gott samhälle där människor trivs och vi får jättebra välfärd, då krävs det mycket entreprenörer, många nya idéer och väldigt mycket energi som entreprenörskap kännetecknas av. Vad ser du fram emot lite extra här nu då under Sverigefinalen den 14 juni? Ja, det ska bli jättekul att se alla de här finalistidéerna och finalisterna också. Och få vara med, för det är väldigt starka idéer, det är väldigt starka tävlande och det är så mycket energi som man blir inspirerad av. Så det ser jag fram emot, hela mängden av energi och glädje och framtidstro. Om du har något gott råd så här nu att ge till de finalisterna och de övriga tävlanden som har varit under året, vad skulle det vara? Jag säger så här att motivation slår klass, brukar man säga i fotboll och så. Det gäller även här att energi, du kan ha en jättebra affärsidé, men energi, personlighet, engagemang, då tar du igenom nästan vilken idé du än har. Och det här är riktigt bra idéer. Och kopplar du på energi också så blir det bra, hur bra som helst. Kommer jag be dig sen rakt in i kameran bara säga något peppande kort till de tävlande då? Ja, välkomna till Västra Götaland. Och lycka till, kör hårt. Ända in i kaklet är det som gäller.